Idag ska vi se om vi kan få upp stolpen till lösdriften. Han håller på att rensa lite grann. Vi ska börja mäta. Som ni kan se så är det ju, det har ju ramlat ner massa bräder och varit fult. Ja, men det är ju för att det lutar åt fel håll. Jag har ju veket lite, vad heter det, Anna? Stupränna. Men det är alla så att det regnar väl ner här i alla fall. Här kan vi se att vi har en betongklump med järn. Vi skulle försöka borra i stolpen, den nya stolpen, så vi får trä i den där. Nej, men det går ju. Jo. Den är ju så sned. Ja, vi får böja den igen. Och så ska den ju sättas där uppe och skruvas fast. Så att den blir så stabil den kan. Ja, den skulle vi ju, men du har den ju sjunkt så det är bättre att ta det som det är. 2,9,5 var det. Ja, det har vi ju inte här, kolla här, Anna. Här är ju 2,02 eller någonting. Så det lutar ju ner här nu. Så vi måste ju hissa, så vi får ju sätta en domkraft. Och så upp här. Och så pumpa upp han så att han höjs. Så tar han, vi säger, vi skulle nästan höja nu innan vi kapar av bjälken. Och ta reda på vart vi behöver vara. Men kan vi inte, vad känns rimligt liksom? Hur mycket kan vi bygga utan att alltihop bara ramlar isär? Nej, men några centimeter. Ja, men då är det bättre att bara ta några centimeter. Så får det bli väl. Jo, nej, alltså vi får ju först upp till 2,9,5 plus några centimeter. Så vi får ju höja detta taket ungefär 10 cm härifrån. Mm. 10, 5, 10, 12, 15 cm. Jävla massor. Va? Det är inget dåliga rotsystem. Nej. Han har vekt sig lite där till och med väggen. Synd att de här har släppt sin elastiska förmåga. Ja, det får nog bli. Samta domkraft med. Ja. För nu när de går där så giggar de ju upp det. Får man ett lager på så gör de ju inte det. Nej. Nu får vi göra detta på bästa sätt. Så går in och kolla vad jag har för höjder där, för den är på 2. Hade varit gött att haft denna på en 100. Ja. Den är 2 meter, den är 180 i alla fall. Nästa år får vi nog fokusera på strömmen. Ta bort underström. Och sätta en bra övertråd istället. Ja, varför ska vi ha ström i botten för egentligen? Hittar jag honom något bra här, älskling, nu. Skulle man haft några klumpar då? Det är vad man säger, skam den som ger sig, va? Du måste alltid dubbelkolla nu. Va? Du måste alltid dubbelkolla. Hur är det nu? Men vad fan, den var jävligt låg stället, det tänkte jag nu. Men det går inte fan. Ja, fan vet. Nej, det går inte. Det är alldeles för långt. Anna! Nej du. Det går inte. Det blir gött att få hit nya brädor och sätta dit med, tycker jag. Och rikta upp den som sitter helt snett där. Det sticker ut en spik, den måste du ha bort med. Den jäveln, den är ju livsfarlig. Ja. Nu ska vi se, vi har ju en gammal stolpe här. Som vi kan räkna med. Håller du den där? Jag håller ju minst dit i alla fall. Den ska upp.
Ja, du tänker att vi sätter de nya innanför det här sen? Nej, nej. Vi använder inte den här överhuvudtaget. Jag vill bara se vart vi är i. Nu så. Det räcker. Där är vi, va? Ja. Vi tar lite till. Lite då. En till. Så, nu vågar vi inte mer. Du håller det. Ska jag mäta ifrån... Högsta punkten på stenen då. Så man måste hila så här. Ja, du får gärna hålla typ där. Så du kan gå rakt in. Men vi gör den 2.10. Mm. Vi gör den 2.10. Börjar ni där då? Ja, så börjar vi ett hål. Lägger du platt där, okej? Ja, men jag tänker att jag ska ställa saltsten och mineralbalja. Jaha. Här jämte vattnet. Jag vet inte om det håller, vet jag. Men jag försöker få det lite bra. Jo, men det kanske blir bra. Skola av den. Vad är din plan här, älskling? Jag tänker bara att jag ska ställa saltsten och mineralbalja lite bättre. Mm. Inte lägga tre sådana stenar här. Bara att få lite jämnare under. Det blir jättebra. Det blir ju ofta väldigt söligt där med. När de dricker. Vill du lägga detta först eller ska vi sätta stolpen? Ja, så kan jag göra mitt så liksom fortsätta sen då. Mm. Nu tänkte jag så här. Har du borrat? Här är det borrat. Nu blir det sådär som jag sa. Det kanske går ändå. Ja, så hissar jag lite grann. Och så håller du där den ska vara och så sänker jag. Tror du med? Ja, det känns. Jag får försöka hålla den i lod så gott det går med då. Du får vänta lite innan du sänker tills jag känner att den står rakt då. Nu är vi väldigt nära, älskling. Det är lite bra. Ja. Den pinnen som är där, den brädan är ju till för att den ska gå emot. Ja, men jag vill gärna... Den... Jag kan höja lite grann till den. Ja, men det är inte det. Nej. Men den... Jag vill ha en mått så att jag ser att den är rakt innan vi... Och lägga hål. Det är den ju bra. Mm. Ja, det går inte att göra någonting åt det måttet. Mm. Då skulle den, så det vill vi inte vara. Mm. Då sänker vi där. Vad tror du? Ja, kör då. Sänker vi försiktigt. Det är han, ser du. Nu kan vi putta in väggen om vi vill sen. Ja. Ja, nu står han här. Det var bra, älskling. Ja. Väldigt bra. Nu sätter vi lite skruv. Vi har några brädor som vi ska sätta. Ja, ska vi hämta det? Jag tror, men ja, fast jag tror inte vi har. Vi kan gå upp och kolla, men jag tror inte vi har några. Hur fuska är de? De är 25, 27, 25. Sen om det dippar lite, det är ju inget. Nej. Ska vi gå och leta? Ja. Så vi ser om vi hittar någonting. Där finns ingenting. Där finns ingenting. Ingenting där. Nej, jag tror inte jag har någonting faktiskt. Jag har slängt så himla mycket. Jag har liksom inga brädor kvar överhuvudtaget. Nej. Det blir det för jäkla bra, eller?
De har ju så långa halsar med så att det... Slickstenen där och så... Mm. Jättebra. Och så mineralvallet på andra sidan. Och risken är bara när de dricker, när det... kanske inte. Det får vara så länge det bara. Ja. Men jag tänker att vi ska fylla på med lite sånt här stenmjöl här. Mm-hmm. Ytterst. Vi skulle behöva rensa ur här, älskar. Eller så får det bara ligga borta. Ja. Det är inte så mycket bajs, det är ju mer... Det är ett par höger, jag hade kunnat ta resten. Kan få bara gå upp på sidorna så. Mm. Det blir ett jävla bra bädd att stå på. Mm. Ja, det värmer ju det här med. Ja. Testa. Ja, jag går hämta med skruv och så nyper vi den också. Mm, och så tar vi en skiva. Tar vi en skiva, ja. Och 15. Två det va? Ja, vi sätter två skruv och så drar du dit dem när vi är nöjda. Det är bra det. Där va. Då drar vi bara en här. Det kommer bli jättebra när vi... Är det en plan där nu? Jag är så dålig på det här. Ta. Vi satte några fler här nere. Har du hållit i mig när jag står här på så jag inte ramlar bakåt? Går det? Ja. Går det verkligen? Det går bra. Är du säker? Ja, ja. Det känns som att du kommer åka bakåt. Åh, sluta! Åh, det är min kraft. Åh, knusa. Så. Jättebra. Ja, nu ska vi ju sätta vinkeljärn runt stolpen och det blir på två ställen. Och då har jag ju vinkelslip och jag har lite vinkeljärn. Jag tänkte att jag skulle tillsammans med er svetsa ihop vinkeljärn. För jag trodde det var tre sidor jag var tvungen att sätta ihop.
Men med att vi skivar på insidan så blir det bara två. Och sen tänkte jag att ah, men då hittar jag material så jag kan svetsa ihop ändå. Tillsammans med er här. Men sen tänkte jag att jag använder det jag har här. Så fick det bli. Ibland blir det så här. Jag har ju en lite smalare och en lite bredare vinkeljärn. Jag tänkte vi ska försöka använda oss av dem. Och om inte jag helt fel så var det 207 vi hade på höjd. Varför vi sätter de här nu då, det är ju bara för att hästarna inte ska göra sönder bjälken som vi näster. 2 och så tar vi 07. Då har vi där. Då är det insida på den. Vi fortsätter. Då tar vi samma här. Då tar vi 07 på utsida. Så. Så får det bli vad det blir, så att säga. Så. Hittar vi lite glasögon här med. Vi tar på oss. Man kan sätta på sig runt med den. Gör vi så här. Så. Perfekt. Har vi handskarna. Så. Och så har vi för åsiktspanelerna. Ja, men vi är nog redo, så vi kör på. Det är bara så vi får den så nära. Är du beredd? Ja. Så. Är det bara den då? Det här blir ju jävla bra. Det blir det va? Nej. Nej, det ska. Det är om man vill stänga här, om det är en häst som har ont till exempel. Och inte ska röra sig i hagen och bara stå här inne och vila. Kan man stänga den? Vi sätter en bit om bara. Ingen har ju ont. Ja, men. Nu får hon medicin, så nu är det inte så farligt. Är strömmen i? Nej, ja, då hade du känt strömmen, Kari. Vi har en till. Oj. Du får slå igenom med mänsklig. Du har högt försäkrade. Då är det hörnet färdigt. Jävlar, det ser bra. Ja, men det känns så va? Känns så. Skulle man ju gjort här sen med att fixa till. Ja. Det ska inte bli så malätet liksom. På alla hörn. Så. Ska jag ta i mitten först då? Mm. Det är bra. Vad tyckte du, älskling? Men man vill ju gärna skydda den. Alltså de blir ju aldrig blöta där inne, så att de nej. Kan ju hålla bra där. Skivorna. Nu kan ju inte hästarna slita ner stolpen. Nej. Det är jättebra. Jag sa det till dem, våra underbara tittare, att jag tänkte att jag skulle svetsa ihop vinkeljärn. Men först och främst så hade jag inte tillräckligt mycket. Nej. Och sen när vi ändå bara skulle sätta ihop två sidor, så var det ju roligare att ha
två hela. Nej, det känns så jävla bra. Ja, visst gör det. Men jag blir sugen på att liksom fullfölja detta. Vilket? Ja, men sätta hela vägen. Ja. Jag är skitsugen på, men nu får vi prioritera där borta. Och se vad, men det går ju rätt så lätt att räkna ut vad som går åt där inne så sett. Där borta? Ja. Så vet ja, vi. Ja, det kan vi göra. Ja, det blir bra. Jag vill göra till större huvudet. Nej, nu ska vi bara... Här ska vi fortsätta med plaggolikarin så att det blir en plan yta hela vägen bort. Och så ska vi sätta lite mer bräder på utsidan. Så hästarna inte ska blåsa för hästarna när de är här inne på vintern. Det blir bra, va? Mm. Jättebra jobbat. Så, då var dagen till sin ändå. Ska vi gå in, Anna? Vi går in. Ja, som ni kan se, som ni kan se så sätter vi upp, vad heter det, ljudskivor eller vad heter det, foams. Isoler skumgummi, först och främst för Kevin tycker det är roligt att spela och sen är det ju, det tar ju bort ekot och det blir lite dovare inne och lite sådär. Och så ser det snyggt ut, Kevin har önskat sig sånt här i sitt rum, så då beställde vi en hope. En hel hop, Anna. Det kan man ju kalla det. Ja. Det kommer bli bra. Så vi fortsätter det här och så får ni kika när vi är färdiga sen. Ja, men detta blir jävla bra. Det blir jävla bra. Sicket rum, ha? Snyggt, va? Ja, det blir coolt. Riktigt snyggt. Jävla häftigt. Bra, va? Jag måste ta en bild härifrån. Ja. Ja, är inte det här snyggt så säg vad som är snyggt. Grymt. Grymt alltså. Får se vad kan vi säga när han kommer här. Anna, jag hämtar honom nu. Nu ska Becke komma hit. Så ska vi gå igenom morgondagen inför jakten. Det är spännande. Kom och titta på ditt lilla rum. Jäklar. Coolt eller? Ja. Är du nöjd? Ja. Ja, det blev väl häftigt? Ja. Äntligen, säg. Mm. Härligt, Kevin. Mm.